skulle ju inte köpa någon ny tv. Det här är sista gången du ljuger för mig. Ja, jag lovar. Ska bli hederlig. Sluta ljuga. Hederlig? Du betalar ju inte ens tv. Akta! Du, säkert Bosse, tar du? Skojar han med avis? Hos Pia och Olle. Hej, jag heter Kristoffer och ringer från Radiotjänst. Jag undrar om ni har tv. Gör du, Bosse? Widescreen, Bosse. 32 tum. Jag ser att ni inte betalar tv-avgift. Surround! Nej, Bosse, du kommer inte tro det här. Jag är från Radiotjänst. Det verkar som att jag köpt ny tv. Nej, nej. App, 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 app. Ja! Eller, nej. Ja, ja, ja. Då måste ni betala tv-avgift. Jag har ingen tv. Ta det bara lugnt. Ring 020 91 00 00. Dygnet runt. Om du inte anmält tv-innehav. Skärpt tv-avgiftskontroll just nu i Hudiksvall, Malmö och i Trollhättan.